شوف يرى نول فم برقنا اف افتو دو سيروي سيروي ها ادار اف اف اكس اللي كما اي اوبريتل اكس سو اف افتو اللي كما اي اوبريتل تو ده اكسابتا الار ده نرب بردا ار شيف ال ان سو اكتم فاكن بي ساتل ار سو يرمان سهر شيف ln then so for me from here that I big tip okay upgrade to so for me nah but her hand that level it I can also it so shift ln to sorry hui comma 389 hui kama 389 dia f of x eli kama e opoitil 3x so f of 2 so bara e opoitil 3 multiplied by 2 so bara e opoitil 6 so the exacta verde nerme verde nu so shift ln igen 6 Sorry, 403, kama 4, kan få eller bara 403. Så vi tittar på C, så har vi f av x, lika med e upphöjt till negativ 2x. Så f av 2, så får vi e upphöjt till negativ 2 multiplicerat med 2 är negativ 4. Eller 1 dividerat med e upphöjt till 4. Så närme värde är shift ln negativ 4. Så får vi 0,018 eller 183 om ni ni vill vara säkrare med decimaler då. F av x är lika med e upphöjt till 3 e upphöjt till x dividerat med 3. Eller x tredjedelar. Så f av 2 är 3 multiplicerat med e upphöjt till 2 tredjedelar. Så här kan ni göra. Ska ta fram. Här kan ni göra då. Ni gör så här. Vi ska bara delete där. Aha. Delete. Så har vi 3. Så shift ln upphöjt till. Så om ni har bråk som är exponent som ni kan ta. Vänta, parentes istället. Så 2 tredjedelar va? 2 dividerar med 3. Så det är 5,84 då. Ungefär 5,84 så blir det.